I'm the fucking samurai. Tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag så spelar vi Lawbreakers. Och det är riktigt ära för mig att få presentera det här på min kanal. Jag tycker det här spelet är sjukt jävla kul. Jag ska berätta lite snabbt vad jag tycker om det. Lite så här rapid review kan man väl säga. Spelet är fucking badass. Alltså, tänk er att Overwatch och Quake fick en bebis och då födde de liksom, då födde de ut Lawbreakers helt enkelt. Och liksom, det är fucking badass. Men jag ber också om ursäkt för att ljudet kan vara lite off. Det verkar som att det är något, att Shadow Playback har problem med det här spelet. Och det här visste jag inte om, för jag hade spelat in alla clips faktiskt. Så att det kan vara lite off, men jag har gjort mitt bästa för att redigera bort det. Hur som helst, det finns så mycket saker jag skulle vilja gå igenom i den här videon som är bra med det här spelet. Men jag kan börja med att jag tycker att de har satsat riktigt bra med att helt enkelt göra så att man har lite grejer att göra helt enkelt. Man kan liksom, varenda gång man levlar så kan man öppna en lootbox. Och precis som i Overwatch så får du liksom skins och så vidare. Du kan även få weapon skins, du får stickers precis som i CSGO liksom. Och lite allt möjligt. Det syns verkligen att de satsar på att det här ska bli liksom competitive arena shooter. Vilket helt perfekt. Det har varit riktigt kul. Det här spelet är awesome. Och gubbarna är så pass unika. Och man kan carrya ett lag själv. Det är inget lagspel på det sättet, bortsett från att liksom, objektivet är liksom viktigt, va? Men det är alltid viktigt, det bryr jag mig inte om. Objektivet går jag alltid på. Det är så enkelt, eller bara, det är ingen, man blir inte rewardad med killstreaks eller något sånt där liksom. Utan det är liksom, man ska spela objektiv, va. Det är jävligt viktigt. Men då kommer det här liksom, det som jag har lite mot Overwatch just nu, det är att liksom team, alltså när man teamplay är allt i det spelet och om man hamnar i ett dåligt lag så kan du inte carrya. Helt omöjligt Overwatch. Men i Lawbreakers är det fullt möjligt att knulla sönder fienden, fucking gör din grej. Och det är någonting som rewardas mig ganska bra, för jag spelar ganska bra om jag ska vara ärlig. Så att det är nice. Men en sak som gör det spelet så fucking awesome, som gör att ni måste testa det, det är nästan menymusiken själv. Jag menar, lyssna. Helt fucking jävla galen jävla menymusik. Man blir helt jävla fucking CP-taggad och liksom man blir så jävla in i det liksom. Det är fett awesome. Det är GG på the sound department, om man säger så. Och alltså shit. Det finns så mycket mer jag skulle vilja säga, men det är bara att kommentera och säga om ni vill att jag ska göra mer videos om det här, snacka lite mer in depth om det när jag fick, när förhoppningsvis spelet har fixats också i Shadowplay och allting sånt där. Men annars helt enkelt, det är bara köpte, då playerbasen behöver bli större. 2000 spelare var det vid liksom release, och det var 8 augusti. Så att, ja, men fan, like, subscribe och bara hashtag Sniffer Army, så hörs vi i nästa video. Hejdå!